Thomas och välkommen till en ny vlogg här på min kanal. Nu var det superlänge sedan som jag la upp någonting. Dels för att jag är väldigt självkritisk, så att jag inte lagt upp någonting. Och sen har det, jag har varit sjuk, jag har fått nytt jobb, så jag har jobbat. Och andra grejer som spökar i mitt huvud. Så därför har jag inte lagt upp någonting. Men jag hoppas att den här vloggen i alla fall kommer att komma upp på kanalen. Och jag sitter här på balkongen, nyduschad. Jag har varit ute på promenad nu i morse, vilket var superskönt. Alltså jag brukar gå en speciell runda vid sjön. Och det är så sjukt fint och så himla härligt att bara lyssna på fiskmåsarna som skriker. Är det en konstig grej att tycka om? Hjälp. Nu sätter kaffet i halsen. Klockan är snart 9 på morgonen. Jag har ätit upp min frukost, jag hann inte filma den för att det var nybakat bröd. Och det slank ju ner ganska fort där, så att jag hann inte filma det riktigt. Och sen har jag min kaffekupp. Och nu håller jag på att kolla på Helene Torsgårdens senaste vlogg som håller upp i morse. Jag kom på att jag har inte tagit min dagliga dos av ingefärashot. Så nu ska jag ta den. Skål på er, i mitt fina glas. Så skål och hela går och allt det där. Om det är någon som är intresserad av receptet, för att jag gör min egen ingefärashot. För att jag tycker om när det är starkt, vilket jag tycker inte att det är när man köper det själv. Och första gången jag gjorde själv så blev det inte heller så starkt. Så att jag gör ett... Jag har gått efter ett grundrecept och sen har jag justerat det lite. Så om ni tål riktigt starka grejer och vill testa, så skriver jag receptet ner i beskrivningen som jag gör. Och det som sagt, det är ganska starkt, så... Inte för den veka direkt. Det här shotglaset, det står "Drink up bitches. Welcome Las Vegas, Nevada." Och det är en kompis till mig som har gett det till mig. För hon har varit i USA i 1,5 år. Hon är lite kvar i botten. Hon har varit i USA och då när hon kom hem så hade hon med sig det här till mig och jag fick det. Jag tror att hennes motivering var att jag har alltid under gymnasietiden, för vi gick på gymnasiet tillsammans, då har jag varit den som har alltid så här varit så stressad över att vi inte ska hinna till typ fest eller någonting för att alla sitter och dricker jättelångsamt och då är jag så här: nej, drick upp nu, nu ska vi dra. Liksom så. Jag tror att det var hennes motivering, så därför fick jag "Drink up bitches." Ja, jag ska inte säga emot för att det stämmer in ganska bra. Nu ska jag betala lite räkningar för att jag kom på att det är snart sista april och då är ju liksom, det är oftast då räkningar har sina förfallodatum. Och jag brukar alltid vara jätteduktig på att betala räkningar så fort jag får dem. Men den här månaden har jag glömt. Det är fortfarande inte för sent. Men därför ska jag sätta mig och göra det nu. Så att jag har allting avklarat. Och det är inte jätteroligt att titta på. Så att det ska ni inte behöva se. Ska man betala räkningen behöver man ju lite godis. Men alltså kolla in den här godispåsen. Den är hur liten som helst. Men supersöt. Och här i hittar vi mina favoritgodisar. Alltså de här är det godaste som finns. Och de är veganska.
Kul att åka med. Ny dag, nya tag. Det är, vad är det för dag idag? Onsdag är det då. Och det är 1 maj. Det är helt sjukt. Jag hoppas att ni hör mig och att vårfåglarna inte överröstar mig allt för mycket. Jo, det är onsdag idag. Senast jag vloggade var i söndags. Det har inte blivit att jag vloggade mer för att jag jobbade i måndags. Och igår hade jag fullt upp. Eller fullt upp. Jag blev väl klar ganska fort, men det var en jobbig dag igår, så därför ville jag inte vlogga någonting igår. Och anledningen till att det var en jobbig dag igår var för att jag var på min första rättegång igår. Och det är inte jag som har gjort någonting olagligt, om det var det ni trodde. Utan jag var där som, jag vet inte hur man ska säga, men som drabbad och vittne. Och det var väldigt jobbigt. Jag hade dock föreställt mig att det skulle vara jobbigare, vilket var skönt på ett sätt. Men det var bara jobbigt att behöva sitta där så sårbar framför någon som har gjort den så illa psykiskt. Så det är därför som jag inte har vloggat så mycket senaste tiden heller, för att jag har vetat att den här rättegången ska äga rum och jag har bara varit väldigt nervös och ledsen helt enkelt, för att det är inte bara att gå på rättegång och bara, visst jag liksom gick dit och talade om allting precis som det är, men det är fortfarande inte någonting jag är direkt van vid. Men det gick bra, kändes det som, i alla fall från min sida. Och så får vi bara vänta på beskedet. Och det här är någonting som hände för flera år sedan. Och jag, ända sedan det här hände så har jag velat prata om det på kanalen. Men jag har inte valt att göra det eftersom att det är, har varit under polisutredning. Och nu kanske det till och med blir så att jag, eller ja, nu kanske jag till och med kan berätta för er vad det är som har hänt. Men jag tänker inte göra det för sen. Jag har fått besked om hur rättegången gick. Så där har ni förklaringen till att jag inte vloggade någonting igår. Och anledningen till varför jag har varit lite borta från min kanal senaste tiden. Inte jätteroligt, men rättvisan, hur säger man? Rättvisan segrar alltid. Så kan vi säga. Så det kommer att bli bra till slut. Det känns mycket bättre efter igår. Så det är som en tung sten som äntligen lyfter efter flera års tid. Nu pratar vi om någonting roligare istället. Här är mina tomatplantor förresten. Här har vi tomater, tomat, chili. Fast jag har råkat bränt dem lite i solen. Men jag har ställt dem liksom här för att de inte ska stå i solen. Men de har lyckats bli lite brända ändå. Ursäkta. Så vi får se om det blir något tomater i sommar och chilis. För jag har inte sått, eller jag har inte köpt frön heller nu när jag har sått dem här, utan jag har bara skivat
tomatskivor och planterat och tagit chilifrön från en chili som var dålig som vi hade i kylskåpet. Och jag säger så här, tack Helene Torsgården för att hon visade mig det knepet med att man kunde skiva tomatskivor och plantera. För det såg jag att hon gjorde förra året. Och alltså det har vuxit så mycket och det ska bli jättespännande att se om det blir några tomater. Hej på er, det är en ny dag igen och jag sitter och ska redigera den här vloggen och inser att jag har ju typ i princip bara suttit ute på balkongen och pratat med er. Idag sitter jag inte ute på balkongen, det finns en anledning. Jo, kanske för att det har varit snöstorm igår. Jag är så arg just nu på moder natur. Eller nej, jag är arg på systemet. Det är ju klimatförändringar som gör att det blir så här. Dock kan det ju komma snö i maj, det vet jag ju, men jag är fortfarande inte glad över det. Jag tänkte väl i alla fall bara avsluta videon här och säga det som jag pratar om i vloggen också, att det här med att jag var på rättegång och allting, jag kommer att försöka göra en video om det inom en snar framtid, men det är väldigt det kommer vara ett väldigt stort steg för mig att göra den videon och gå ut med det så här, för jag har väl gjort en sån här video där jag berättar vad det som har hänt ända sedan den här händelsen inträffade för flera år sedan. För jag känner att den här händelsen har sänkat mig så mycket i mitt liv och jag har bara helt enkelt mått väldigt dåligt under den här perioden. Men som jag säger tidigare också i vloggen, så är det som en tung sten som har liksom fallit av mina axlar, och så fort jag vet så fort jag vet hur rättegången gick och jag har fått beskedet, så kommer jag att försöka göra en video om det här. Jag ska inte babbla något mycket mer om det här. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon i alla fall. Och gjorde ni det så får ni jättegärna tumma upp den. Och min blogg och Instagram hittar ni i beskrivningen som vanligt. Glöm inte heller att prenumerera på kanalen, för att det gör mig superglad. Och nu när allt det här börjar få sitt slut så känner jag att jag är på väg tillbaka på YouTube igen. För att jag tycker att det är jättekul att göra vloggar, lägga upp videos och sånt där, så att jag är på väg tillbaka. Gud vad det låter som att jag bara Vem tror jag att jag är? Ja, hoppas att ni tyckte om vloggen i alla fall. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!